Resa har alltid varit speciellt för mig. Att vara på väg, att få upptäcka nya platser och träffa nya människor. Jag har fått resa mycket tack vare mitt yrke, alla kontinenter. Men det är ingen tävling. Jag har massor med kollegor och vänner som säkert rest ännu mer än mig. Den här månaden kommer jag resa en hel del. Här ska du få några resetips. Att bila. Se till att tvätta bilen ordentligt innan du drar iväg. Tanka den och fyll upp med dricka och kakor. Jaha, du är den där nyttiga sorten. Ja, men ta lite te, äpplen och nötter då. Först en snabb bilresa till Jönköping för fotboll. Direkt vidare för ännu mer fotboll i Norrköping. Sen hem igen. En tågresa för möte med Nils Petter till Helsingborg. När det kommer till tågresa förändras allt. Här kan du ta ut svängarna mer. Bara någon dag efter Helsingborg tar tåget norrut igen. Ja, du kanske fortfarande är av den här nyttiga sorten. När du reser med tåg, sitt ner i lugn och ro. Tåget ger dig verkligen möjlighet att bara vara där. Tågresan, den gick till Fredrikstad i Norge. Som jag gjorde en annan film om faktiskt. Såg du den förresten? Sen hem och en bilresa till Smygehu. Efter det med bil till Hovdala slott och vernissage med Jörgen Johansson. Direkt vidare till Österlen och Claes Turessons födelsedagskalas. När det kommer till flyget är det inte så mycket att prata om förtäring egentligen. Du får ju oftast det ombord. Men är det något man blir populär av på en lång resa så är det... Jag flyger nästan alltid från Kastrup, vilket jag också nu i juni gjorde. Vid kortflygningar, sitt i korridoren. Vid längre flygningar, ta fönstret så sover du bättre. Försök att flyga business. Du kommer fram piggare, jag lovar. Flyg till Paris. Från Paris till nästa destination, Montreal. Ytterligare en flight vidare till underbara och vackra Vancouver. Sen kan du med all säkerhet göra en djupare och mer introvert resa också. Men då får du leta upp andra filmer om det. Här är det mer vad du kan käka liksom. Vi ses väl nästa månad.